Ja, men, eh, vi ska prata lite om eh, KD, att eh, det ser inte ut att gå så bra för, för dem nu inför EU-valet. Eh, I Indikators eh, mätning för Ekot ligger KD på endast 2,3 procent. Linn, du har ju bakgrund i KD. Vad är det som ligger bakom de här låga siffrorna tror du? Eh, nej, men de här låga siffrorna förvånar inte mig överhuvudtaget. Eh, vi kan ju se där att det har kommit en mängd olika märkliga uttalanden ifrån eh, Kristdemokraternas toppnamn Alice Teodorescu. Eh, här senast så eh, hon har dels varit ut eh, och sagt att hon eh, hälsade att se fri invandring. Eh, och i DN här i förra veckan var hon också ut och eh, Europaparlamentet styrs ju då av en vänstermajoritet just nu. Eh, efter valet så kommer det eventuellt bli möjligt med en högermajoritet varav hon gärna vill se den här vänstermajoriteten vilket är hål i huvudet. Har sagt det, att hon vill se fortsatt vänstermajoritet? Alltså. Någon ja. slags center-vänstermajoritet? Eller... Ja, just nu det är det socialdemokrater, liberaler och då gruppen som kristdemokraterna tillhör, EPP som utgör majoriteten ah, ja, ja. i Europaparlamentet och hon tror att det finns ett brett stöd att fortsätta längs den vägen. Fast vi kan se runt om i Europa att högerpartierna ökar i stöd väldigt snabbt. Så jag tror att det är sådana saker som kan påverka de här siffrorna. Mm. Det, var ganska, det var ganska intressanta siffror där, för Kristdemokraterna som nu var nere på 2,3. De hade ju alltså 8,3 i förra EU-valet, 2019. Så det där är ju ett substantiellt tapp. alltså. Mm. Verkligen. Lite kritik där kanske också mot de som har suttit i EU-parlamentet. Sara Skyttedal vet vi ju, och vad heter den andra killen? Där nu igen? David Lega. Ja, David Lega. Just det, precis. Ja. Så att, ja, jag vet inte riktigt. Men, men tror du här då, det blir spekulationer att, att Alice Teodorescu här, att hon blir ett sänke? Det ser väl ut som så men ja. sen det, är, det är väljarna som får avgöra. Exakt, det, men det är väl det att de inte riktigt vet. Jag kan tänka mig att man som kristdemokratisk väljare inte riktigt vet vad man kommer att få för nej. typ av politik nu när en tidigare moderat kliver in i ett kristdemokratiskt parti mm. ja. och sen även vill, ja, vill se ett fortsatt vänsterstyre i Europaparlamentet. Det tycker jag är lite märkligt. Ja. Men jag tänker alltid drama kring Ebba Busch, Sara Skyttedal, Folklistan. Det borde ju också ha... En, eller det kan väl ha någon påverkan också? eller Det bör ju ha någon påverkan på det här. Eller vad tror ni? Ja, Jag, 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 jag satt just så tänkte jag lite grann. Att, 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 många, det är ofta väldigt vaga saker som påverkar det här med opinionsbildningen. Mm. Alltså, har, har partier överhuvudtaget synts i media? Har det varit positiv media eller negativ media? Och KD ligger ju lågt även i de mätningar som gäller riksdagsvalet, om det skulle vara val idag. Det ligger man även där på en 3 procent. Och sen då all den här negativa uppmärksamheten har väl gjort kanske bidraget som du säger. Det handlar inte bara om vem man nu ska skicka, utan bara att det har varit turbulent och att det har varit negativ media ett tag kanske här. Men det är klart att det vore ju inte kul för, alltså vilken katastrof här för KD om de inte skulle få någon plats i EU-parlamentet. Det vore en prestigeförlust. Eller vad säger du? Jag kan tänka mig det. Ja. Att det, hade varit det det. är ändå så att med de här små partierna det är lätt att glömma bort hur nära de är att implodera. mer eller mindre. Visst, de har ju ofta en stabil, trygg kärnväljarbas. Liberalerna, KD har ju det ju och även Centern, på Centern. Men jag menar, om den börjar erodera lite grann då är det, alltså, ja, det är inte långt ifrån att partiet imploderar. Liksom. Mm. Och då blir det ju en väldig prestigeförlust här om man inte skulle komma med i EU-parlamentet. Mm. Men det var fler partier som låg under ja, spärren? Ja, va? det, de, det, alltså det återspeglar ju ungefär de siffror som vi brukar rapportera om när det gäller riksdagsvalet. Eh, sen så ligger ju, eh, i, för, I förra EU-valet hade sossarna 23 procent av rösterna. Betydligt färre då än vad man har i riksdagsvalet. Nu ligger de på 32,3. Så det är ju en rejäl höjning. Men då tror jag att man ska tänka att när man frågar människor så här, hur ska du rösta i EU-valet? Då kanske en del säger, ja men jag ska rösta sossarna, jag röstar moderaterna. Men sen är det faktiskt så att många går överhuvudtaget inte och röstar. Mm. Det är lågt valdeltagande i EU-valet. Och där kan jag tänka mig att en del av socialdemokraternas traditionella väljare, kanske en del invandrarväljare dessutom, de bryr sig inte om att rösta. Sen. Så då kommer deras andel av de röster som räknas sen att minska. Så sossarna kommer inte att ligga över 30 procent. SD har ju då ökat här från 16,8 i senaste EU-valet till 19 i den här undersökningen. Även de kanske får en del väljare som sen inte går och röstar. Eh, faktiskt, eh, Även om deras, de försöker nu att mo mobilisera väljarna. Då. Är man EU-kritisk, då ska man gå och rösta. Även om många tänker att jag bryr bryr inte om EU, så varför ska jag gå och rösta? Mm. Eh, sen De andra småpartierna de ligger ungefär där de brukar ligga. Miljöpartiet mm. ligger högt. Mm. 9 procent, tror jag, i EU-valet. och Jag tror det är väl ändå att det är så att många tänker att det här, i, Miljöpartiet de kan göra skillnad på EU-nivå. EU men du tror inte det har någonting med det nya språkröret? Nej, det tror jag inte. Det har jag inte hunnit slöja. Jag tror att det är människor tänker med så här. Att, eh, EU, alltså miljöfrågor, klimatfrågor. Det är rimligt att det sköter man på Europanivå. Det är, liksom, det är lätt. Och, och så slipper vi ta hand om det. Då kanske inte vi behöver höja bensinpriserna. Utan det får EU fixa på något sätt. De höjer åt oss i Ja, de får höja det åt oss istället. Det är ju det som är lite grejen varför ja. det är så viktigt att gå och rösta då fast man är EU-skeptisk. För att EU-lag går ju över svensk lag. Och där... ja. Ja. Exakt. Det är det där. Det är det som är paradoxen här. Alltså att är man EU-skeptisk så gäller det att rösta för partier som är EU-skeptiska. Mm. Uh, faktiskt. Sen har vi folk rätt att inte gå och rösta, det är en demokratisk rättighet naturligtvis. Mm. Men det är ju så att om man inte röstar, om man är EU-skeptisk och så röstar, går, tänker man jag skiter i EU. Ja, problemet är att de som älskar EU, de går och röstar. Mm. Mm. Och då blir det så att det är de som sen via sina ombud i EU-parlamentet bestämmer åt oss om vi ska få elda med ris på trädgården och så vidare. Och om hur vi ska betala bensinpriser och hur vi ska ha det med migrationen. Det är det där som är problemet när det är få som går och röstar. Det är samma i kårvalen på, på, på universiteten. Det är bara vänsteraktivister som går och röstar. Känner ni igen det där? Ni små unga. Och därför är det vänstern som styr kår, studentkårerna. Fast de egentligen inte alls har någon större majoritet. Liksom. Mm. Mm. Så går man inte och röstar då man, låter man andra bestämma. Så mm. blir det även här. Då ger man bort makten. Ja. Men det där med KD måste jag passa på att fråga. För att det är så lätt, jag tänker att vi har ju ofta tittare och sådär, och kanske vi som jobbar här också. Vi tittar ju på KD från ett högre perspektiv. Mm. Och då tänker man så här: men titta Alice Teodorescu move hon är liksom för PK, det där kommer aldrig att funka. Men finns det inte en, liksom en ganska god ansenlig mängd kristdemokratiska väljare som vill ha det här traditionella kristna värdepartiet som öppnar sina famnar för de för alla flyktingar och så vidare? Det är väl det som är Kristdemokraternas utmaning kan jag tänka mig. Att man dels ja, inför riksdagsvalet har gått lite mer åt höger eh, och sen nu bör man också ta hänsyn till de som är lite mer till, till vänster både i partiet och utanför partiet. Ja. Eh, därav så ja, det kan jag tänka mig att det finns många sådana väljare också men då kanske man tappar nu när man gör en tydlig vänstersväng inför EU-valet. Ja. De som kanske gick och röstade på Kristdemokraterna i riksdagsvalet här senast. Men som sagt, det blir intressant att se. Men tror du det finns en tydlig liksom, gruppering inom Kristdemokraterna i just den frågan? Eller vad man ska säga? Hur menar du? Mm. Ja, men så här, de som är mer konservativa. Är det så... Finns det två falanger? Ja. Lite så som du förklarade innan med de här som är mer traditionella och de som är mer... Eh, ja. Är det din uppfattning att det skulle gå att beskriva Kristdemokraterna som ett parti med två falanger? Ja, men det tror jag väl mm. att man hade kunnat beskriva det. Sen tror jag att det är så i många ja. partier. Moderaterna är ju uppenbart. Till exempel. Ja, men just i Kristdemokraterna kan, kan det ju vara som att man har tappat en tydlig konservativ kraft nu i och med Skyttedal kanske det är dit ja. väljarna har eh, gått ja. i den här opinionsmätningen. Det vet man ju inte. Det får ju visa sig längre fram. Jag såg när är övriga partier 2, någonting. 2, någonting. Så att, men det finns ju andra partier också. Småpartier brukar kunna gå starkt i EU-valet. för då kan man liksom unnas, Eftersom man inte tycker att det spelar någon större roll. Då kan man då rösta på lite udda partier. Feministiskt initiativ och olika lister och sådär. Frågan är ju om Sara Skyttedal har någon chans här nu via Folklistan. Vad tror du om Jag tror aldrig att man ska räkna ut Sara Skyttedal. Nej. Mm. Ja. Och Jan Emanuel han kan ju ta de där eh, Soce-väljarna som jag nämnde förut, de som aldrig går och röstar sen. De kan ju tycka att Jan Emanuel är en rolig figur liksom, som man kan rösta på istället. Eh, så att... Eh... Sen vet han inte vem av de två som de ska skicka ner om det bara blir ett mandat. Men jag, jag kan tänka mig att många socialdemokratiska väljare kanske vill se en, ja, en arbetarkraft nere i Bryssel. Ja. Om man kollar på deras toppnamn så eh, har ju hon kanske inte gjort jättemycket för arbetarna där nere under senaste mandatperioden. Så ja, det blir spännande att se. Mm. Mm. Du menar att Sara Skyttedal inte har gjort det? <laughs> Heléne Fritzon? Ja, det är med sossarna. Ja, precis. Heléne Fritzon, just det. Ja, exakt. Ja. Sen är det intressant också vilka frågor de går ut med, den här Folklistan. För de har ju kandidater från olika partier. Tänk man, vad ska förena dem? Men de ska ju då presentera sina frågor efterhand här nu. Och vad är det vi har fått veta hittills? Eh, asylprocessen ska förläggas utanför Europa, är det väl? Eller var det, att, att asylrätten skulle skrotas? Jag kommer inte riktigt ihåg. Det var nog KD som var att det skulle vara utanför. Ja, så var det ja. Asylrätten ja, skulle skrotas. KD skrota. kom vi fram här med ett nytt mm. migrationsförslag då efter att ha röstat igenom migrationspakten så ville man väl kanske rädda upp det här och presentera då en migrationspakt 2.0. Just, eh, Just det. Och då skulle det ingå att det skulle, man skulle förlägga asylprocessen ut, utanför Europa. Mm. Just det. Och folklistan, de vill skrota asylrätten. Ja. Just det. De gick, de gick steget längre. Det är mycket att hålla reda på nu. Ja, ja vi får väl... Ja, men är det, är det nervös nu i KD, tror du? Linn? Ja, jag vet inte riktigt, men 2,3 är ju inte kanske inte det bästa utgångsläget inför Nej. ett val här Nej. i juni. Mm. Det är väldigt låga siffror är väldigt tätt inpå. Ja. Ja, de bör nog vara nervösa, kanske man kan säga. Ja, eller? kanske.